Men det här, man. Jag är bara nyfaken. Just det, jag hade glömt på att det här hände. Ja, just, oh, just det. Oh, just det, jag har ingen trappa längre. Ja, men jag löser det här. Så. Det är så bra. Tack. Jag sätter en sån så kan man i alla fall gå upp snett här. Nej, precis. Som bara, wow. Då, skitbra. Nu är det löst. Ja. Jättebra. Jag försöker lyssna på sig, för någon gång kommer någon... Jag hör ju ingenting. Någon gång kommer någon att lyssna på sig en hemlighet. Marvin, han kom. Okej. Det var bästa kompis. Här har nu alla bästa kompisar samlade. Titta. Ja, Lind. Sticka ifrån. Nu är alla bästa kompisar samlade. Nu är alla bästa kompisar samlade. Okej. Vad gör man som en bästa kompis där? Ja, man hänger, man kollar på bilder man har tagit genom åren. Och... Vad fan, man tjänar inte några pengar. Det enda jag gjort med mina bästa kompisar tidigare är bara utnyttja dem för pengar. Hej, pengar! Jag slog den där kycklingen. Kolla, den är där. Fan, det. Jag vill ha en halv... Nej, vänta. Vad blir det? 12, 18. Jag vill ha 3 badges av biffar. Så vi har bara 2. 48. Ja. Nej, vi har en till här i grillen. Så. Ah, 48. Så, ja, absolut. Här har du 48. Tack så mycket. Reparera så länge. Du, hallå. Vem? Hubert. Hallå. Du, jag har en liten tankeställare som jag behöver försvar på. Ja. Försvar eller få svar? Försvar. Det med. Kraften, du kan med följa med. Okej. Okay. Ja då! Ni bra, behöver reparera salonen. Alla bästa kompisar här, hallå. Ja. Reparera salonen med. Jag är fortfarande bästa kompis. Ah, jag är alldeles ensam. Har ni mat här? Jag har blivit licensad eller vad sa han? Och det är... Jag vet inte. Du, kommer du ihåg det jag nämnde för dig för ett tag sedan när vi kom tillbaka ifrån labbet? Att du var hungrig och ville ha macka? Eller vad? Exakt. Och också att det fanns en tavla där nere som vi aldrig kollade i. Ja, jag har faktiskt tänkt att jag vill göra det, men jag har inte velat gå dit på expedition själv. Men jag tycker fan att jag tror inte det kommer hända så mycket då. Så jag tycker vi drar dit där och investerar och ser om vi kan hitta något mer. Ja, vad var det? Du vet, inne i det rummet med alla jävla plattor jag gick på, du vet. Ja. Så var det en guldgristavla på vägen. Aj, och när vi kom det. Tillbaka så sa borgmästaren mig, fan att mitt korna, han kanske hade gömt en ingång där. Ja, för de har ju, det första man alltid gör, man hoppar ju alltid emot en tavla. Ja. Det gör man ju alltid för att se ifall det är någonting bakom. Det. Nej. Så vi måste ju kolla där, och jag tänker, i och med att det inte kommer hända så mycket antagligen, så tror jag att vi drar dit själva. Sen om det händer någonting, kubbar vi hit och rapporterar. Ja. Men vi får vara försiktiga då. Nej, men vi behöver ingen båt. Jag sker. Ja, så är det helt mycket. Ja. Kan vi ska hitta bak? Jag vet inte vad vatten här bak. Nej, vi har ju täppt igen där, ja. Men vi måste ju hugga oss igenom stenen och göra det på ett säkert sätt så att inte vattnet rinner in. Ja, jag tror nästan vi kan hoppa över stenen, alltså runt om. Nej, för jag kollade baksidan när den täpptes till och den täppte till helt och hållet. Jaså. Ja. Ja, just det, vi ska ju in i just det. Vi ska inte bara förbi, vi ska ju under där. Jag är helt glömt. Ja. Vi kan gå fast där inne, det vet man aldrig. Kan man gå? Här kanske vi kan. Kom in här igenom. Tänk, vill om du följa med på detta, kraften? Ja, visst. Ja, du, om vi hamnar i simläge så kanske det går. Oj. Nu kommer det vatten och grejer. Jag måste hamna i simläge. Ja, var det du som... Ja, kan jag simma in här liksom? Jag kolla sånt. Men jag tror den är mer... Är den inte mer hitåt? Jo, men jag tänker att om jag hugger under den så läcker det inte vatten. Vänta, här! Jag hittade vägen in. Okej. Perfekt. Tänk på alla skelett och skit här som har sist. Ja, just det. Det jag tänkte med det. Upp med revolver. Ja, min machete. Trolig. Åh, du jävla, akta. Ja. Ägd. Ja, nu, som tur väl har vi koll på detta stället ser ut. Alltså, vi är lite mer förberedda. Det var in hit, va? Ja,
Joha. Okej, okej. Åh! Åh! Det var en väg! Va? Åh, kolla här. Oh, oh my god! Okej, det där får vi dela upp. Ja, men jag tar alla vanliga skott så splittar jag upp det. Jag har 37 nu, så vi kommer ihåg det. Okej. Okay. Okej, nej, det är lugnt. Det stacks perfekt. Ja, men det är fan tre stacks var. En. Kan man dela 64 på tre? Nej, inte helt jämnt. Här är ju med en bok. Är det en bok? Ja. Ni fick en stack var med en vanlig skott. Ja, precis. Ja. Ja, för det var, jag fick precis tre där. Okej, ni med? Mm-hmm. Ja. För att lätt kunna återvända till staden har jag konstruerat en väg i den andra dimensionen. Okej, okay. Och så står det så här lite, lite smygigt under liksom. Vid träden mot lava, ta ett trosprång mellan stenar och berg. Hä? Trosprång? Jag vet inte vad det är som den. Jag tar den här boken så vi har den, men jag är ingen troende man, så jag vet inte vad trosprång betyder. Det jag tror på är mig själv och mina vänner liksom. Ja, menar de typ som ett leap of faith då? Ja, det slog mig med, men ja. Men att du... Oj, då kan jag ta något. Stad, tänker du? Menar de då... Du vet vad vi pratade om, Vinja? Oh, den gamla staden! Är det den de menar i boken då? Vänta. För att, återvändet... Jag tog inte ens in. Jag läste återvändet till staden och trodde... min hjärna förstod inte bara... Ja, det är det ju då, antagligen. Vad fan ska det annars vara? Ja. Eller är det typ staden av guld och sånt, du vet, där vi blir rika, jag vet, I don't know. Men vänta, om vi hittar staden av guld så är det vi som hittat den, okej. Okay. Vänta, va? Vänta, okej, detta är på professorns labb. Där det finns en väg tillbaka till er gamla stad. Eller en letråd om den vägen. Du, den här är skriven av doktorn. Så det. Oh my det gosh, är punkt doktorn. Doktor. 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 Okay. Finns något mer att hämta här? Okej. Okay. Inget. Vänta, vad stod det att i så fall den vägen fanns någonstans? Jag ska läsa. Vid träden mot lava. Ta trosprung mellan stenar och berg. Mot lava? Är det borta i öknen då eller? Nej, fast alltså... Finns det träd där? Oj, fan, jag tar alltid den kaktusen. Nej, men... har jag konstruerat en väg i den andra dimensionen? Oh. Helvetet. Så att, men... när vi kommer på talen, någonstans mot lava där det finns de där skumma träden, du vet. Ska vi hoppa ett trosprång, eller ta ett trosprång mellan stenar och berg? Okej. Okay. Mm. Så det är inte här uppe. Vi ska in på talen som jag har fattat det. Har jag konstruerat en väg i den andra dimensionen? Så. Det här känns ju som någonting som resten av staden också hade behövt. Ja, vi måste gå tillbaka. Men jag måste bara kolla så att det är någonting vi har missat här. Bara innan vi... Men, tror du man kan ta ljusen med sig hem? Inte alla, men en del. För jag tyckte man var fin. Ja, fina. Kan man ta upp dem med handen? Oh, ja, det kunde man. Det fick du dem, vänta. Där. Ja, tack. Så, nu har jag smälla upp hemma. Här ska jag sätta i mitt grisrum. Det är inget annat här. Så, om det är den gamla staden där då, då borde vi ju lätt kunna i så fall visa upp den staden för alla igen. Ja, i och med att du säger att de har ju varit där. Ja. Kanske de bara, åh just det! Och allt. Om den är fan så... alltså, kraften, nu är det upp till bevis. Kommer de komma ihåg eller inte? Ja, kommer de inte ihåg det här då... Då vet jag helt vad jag inte ska göra. Men så bara kolla när vi väl är här. Så det är inte någonting vi har missat, jag tror inte det. Vi var ganska thorough, eller vad det heter. På svenska. Det var precis. Noggranna. Vi var ganska noggranna, ja. Nej, jag tror inte det. Nej, jag tror inte heller. Där går vi inte in i alla fall. Alltså, jag tänker när jag väl är här ska jag göra oss alla en tjänst. Okay. Men det är pressure plates som är i botten. Ja, aha. Är det lugnt då, menar du? Ja, det är det. Mm. Nej, det verkar inte vara något annorlunda här inne. Nej, men bara för att vara helt säker, kom hit. Så bara blocka igen om vi fallat. Man vill aldrig få något bakhåll av skelett liksom. Man är ute på. Nej, precis. Mm. Nej, dit vill jag inte gå in igen, för där fick jag stryk senast. Machine gun som bara skiter på dig. Åh, guld. Nice. Men visar vi upp det här för staden, eller kollar vi själva efter vägen först? Det är en bra fråga. Alltså, jag tänker som så här.
Vad är det någonstans? Vi gick upp. Vi kan gå upp och prata om det. Ja, men vi säger så här. Tänk om ni hade köpt ett hus av mig liksom, som man ska bygga. Eller, ja, det är bättre i kraften. Vi har köpt ett hus av han liksom. Och sen får vi det fast det är hål i golvet om man trillar igenom och dör. Alltså du fattar. Alltså, så här, det är fel. Det är bättre om vi går dit, hittar det, vet vägen och sen går vi till dem så att inte massa dör på kuppen. Så vi offrar oss först för the science, liksom, för säkerhetens skull. Eller? För jag tänker att liksom, hur förklarar vi det här för dem i staden? För, ja, det är en bra fråga. Jag tror det nästan är bättre att vi får med alla direkt. Ja, men då gör vi det. Ja, men då får vi vara försiktiga bara. Men ska vi förklara direkt för dem att vi ska... Jag tror det kan bli risky. Ja, för jag är lite rädd att de inte kommer vilja följa med eftersom att de tror inte på mig. Exakt. Jag tror inte vi nämner staden, utan jag tror vi mer... Vi måste ha någon annan, typ ledtråd eller någonting som lockar dem på något sätt. Ja, men det är ju lätt för fan. Det är bara att säga istället för att läsa... Vi kan säga att vi hittat ett nytt experiment. Ja, precis. Det skulle komma till. För att hitta nästa experiment har jag konstruerat en väg i andra dimensioner. Ja, precis. Så du ger inte den boken till någon, utan du läser den för andra i så fall. Mm. Men vi kallar till möte i Villa Rösten, vad vi kallar det då. Hallå, stadsmöte! Va? På med musiken! Stadsmöte! Vad är musiken? Vallokalen. Vilken? Det där är fel låt! Vad är musiken? Den vita skivan. Vad är vita skivan? Marcus! Kanske har den på sig. Marre! Jag vet inte vad han håller på med egentligen. Jag letar efter. Inte bra timing att han ska ha den på sig. Marre! Marre! Va? Vi behöver musik! Stadsmöte! Okej, men vad fan, han har ju blivit kvar med van. Skjut snabbare! Jag är ledsen. Vi betalar för 12 skott! Betala skatt! Vi har akut ljus. Akuta saker. Jag får komma tillbaka och skjuta sen. Skatten är viktig! Du sköt alla dina skott. Vinja, kan du betala ett mynt för skatt? Jag kan betala dig sen. Jag har skott. Ja, Kia här. Vad är det här pengar? Nej, det är ni! Ge mig den! Marcus, det är skattepengar! Är det så snö och skattepengar? Det är skattepengar, ja. Aj! Aja, vi möts ju i vallokalen. Vita stationerna! Vallokalen! Är vi alla här? Vafan, det står i vägen. Det känns som vi fattas några, va? Plankis och chips kommer snart. Okej, kul att man ser Paris-hjulet där uppe nu. Hallå, Marre, kort. Ja, de kommer nu. Okay. Nu är det som så här. Häromdagen när vi var... Kan ni sjunga? Ja. Här kommer förbandet. Lucia. Yeah! Yeah! Beira, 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 beira. Jag har min kompis saken då. Ja. Åh, skynda! Okay. Nu är det så att häromdagen när vi var borta och fixade dammproblemet, vattenproblemet vad man nu kallar det. Så, i det högra rummet där jag gick på massa plattor, kommer ni ihåg det ni som var där? Ja, har du ett dammproblem? Nej. Jo, det var jag med, men det ska vi inte ta upp här. Och då var det en tavla som vi alla påpekade. Jag sa, fan, doktorn har bra smak på tavlan. Liksom. Då var det då den gulliga grisen. Och vad brukar man gömma bakom en tavla? En vägg. En vägg. Ja, det är lite långt, men ett rum, ja. Vi tänkte ju inte på det när vi var där, men på vägen tillbaka så sa borgmästaren till mig, du tänkte du på att en tavlan där kan fanns ett rum bakom? Jag var, just det, ja. Så vi tog oss ett tillfälligt akt, jag, borgmästaren med kraften, och gick dit och hittade ett hemligt rum bakom tavlan. Det var ett ytterst litet rum, så det var inte så mycket att titta på egentligen. Men vi hittade denna boken. Ooh. Wow. I denna boken, som är skriven av doktor för övrigt, så står det: för att lätt kunna hitta till vårt nya experiment har jag konstruerat en väg i den andra dimensionen.
Vid träden mot... Hallå? Nu får ni höra nu, för det här är viktigt. Ja, jag glömde lyssna. Vid träden mot lava, ta ett trosprång mellan stenar och berg. Trossprång? Ja. Va? Det var inte det jag sa, men absolut. Är du frivillig? Trossprång? Jag vill inte lite. Ta något trossprång. Trossprång, ett S. Trossprång, ihopsatt, Globen. Okej. Okay. Ah. Och vi snackade på väg tillbaka och kom fram till att det är antagligen, som man säger på americano och americat, leap of faith. Ja. Varför skrev de inte där? Varför blandar de in massa trosor och grejer? Nej, men... Nej. Är de konstiga? Men alltså, det var ändå damproblem då. Ja, det var det. Men vad fan, blandat ihop mig med detta. Men... Är du doktorn? Nej, för fan. Jaha, eller, det brukar en del kalla mig, men inte här inne. Nej, men i alla fall, tro, språng, ett S. Jo, det är S att används i språng, inte i tro. Så vi tänker att vi vill ju kolla upp detta. Ja. Och om vi läser igen så står det att den här personen, doktor, då, har konstruerat en väg i den andra dimensionen. Så det betyder att vi måste till Spindelgrottan och ta oss igenom portalen ytterligare en gång. Jag är redo. Ja, vad fan, en väg? Är det inte läskigt? Men okay. Jag tror att vi vet inte riktigt vad som väntar oss. Jag tror vi får göra som sist, att vi gearar upp. Jag tänker som så här, om cirkus 5 minuter så syns vi utanför Spindelgrottan och har med mat och revolver och ammunition och allt. Det låter jättebra. Jag pratar med era amigos. Heja, staden. En liten side note. De som har tillgång till momofa-dryck eller vad det heter kanske ska ta med där. För allting kan ju hända. Ja, det blir jättebra. Jag tänkte säga att vi precis har fyllt på i vårt stånd med momofa-saft. Yes! Okej. Då ses vi om 5 minuter utanför Spinnergården. Vart hinner du? Martin, Gung. Är du redan färdig? Nej, du ska till ditt hus. Ja, jag tror att jag snart är klar. Det beror på hur farligt tror vi att det kommer bli här egentligen. Alltså, jag vet inte. Det är ju bättre att liksom förbereda för det bästa än att... Very nice. Ändå! Jag ska hämta pengar. Har du tagit det direkt? Ändå! Nej, jag tog lite kol. Hej. Så en lille pistolskotten, eller? Jag hade över lite grann som jag kokade parallellt. Va? Någon har tagit dock. För det är inte... Någon tar ju hela tiden. Är det du som tar? Nej, varför skulle jag köpa så mycket? Tackar. Hej, jag vill ha momofasaft. Ja, vi som är färdiga kan ju gå tillbaka till... Eller gå till Spindelgrottan då. Och invänta resterande människor. Armed and ready. Armed and ready. Dum, du, du, dum, dum, du, du. Bidu, du. Bidu, du. Det var aktivt här. Bidu, du. Vad tycker du om min sångröst? Bam, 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 bam. Jag ska söka till... något. Slidol. Kom ihåg och köp. Vadå, tror du folk har med sig sina pengar när det har varit så här, ja, gör er redo för krig? Ja, krig! Det här är ju en del av gör er redo för krig. Pengar. För så, sist jag la dem hemma så blev de snodda av någon. Så jag vågar inte lägga ifrån mina pengar. Men grejen är att man vet ju aldrig att om den här vägen, kanske den väg vi ska ta, kanske ha en bistro på vägen liksom. Kan man ta sig en macka? Liksom. Ja, det jag vill ha en smörgås. Smörgås. Ja. Smörgås! Så länge man inte har skridskor på sig. Det är inget att blir det jobbigt. Ja. Nej, är vi alla här eller? Byggt in är det någon som har koll på hur många vi är totalt? Så vi kan verkligen säkerställa att alla är här. Jag tror ju fler än 3 i alla fall. Som bor mest de bara har koll på. Plankis och chipsen till här. Det är bara jag som saknas. Jag har inte checkat in. Ja, jo, men det är inget. Är det någon som saknar Linn? Men där är folk. Kolla, där är Plankis. Linn, du är inte saknad. Ja. Plankis! Labbet igen. Behöver jag gå och checka in nu, eller kan jag göra det sen? Hallå, det var Linn. Praktikal. Praktikal. Du kan ha ett problem om du ska checka in. Du delar med en person. Du delar incheckning med en annan hult. Jaså? Ja, så det är redan incheckad. Varsågod att ta. Kom nu, det är dags för mig. Jag har 3 stycken på mig. Visst är det bra? Ja, bra. Jag har 4. Annie! Varför ligger det pengar där nere? De tar jag. Jag måste ha men chips! Det är våra pengar. Men är det inte alla? Nu är vi väl alla? Gör så här. Så. Och så tar vi hälften. Jag tror vi alla gör. Ja, jag tror vi alla här nu. Ska vi ta ett gruppfoto nu?
Vem har kameran? Jag har kameran. Det är en kamera. Det är inte en båt. Alltså jag tänker mig liksom att om någon av oss dör så kan det vara kul att ha ett liksom gruppfoto att komma ihåg folk med. Liksom. Ja, sånt är kul. Okej, kolla rakt in i båtkameran. I båten. Kameran, det är ingen båt. Men kolla i båten. I kameran. Vad fan är båten? I hans hand. I hans hand. Jaha. Nej, det är en kamera. Okej, det är en kamera. Och sen på tre säger ni chilivipen. Ett, chilivipen. Två, tre. Chilivipen. Chilivipen. Och den blir säkert så bra som helst. Jag råkade blunda, kan vi ta om den? Nej, nu går vi. Nu kör vi. Mot oändligheten. Och vidare. Okej, jag tänker att vi går in några i taget. För jag kommer inte ihåg om man kan åka ut eller så. Det är massa lava och farligheter där. Så vi går några i taget. Okej. In i den portalen. Okej. Grupp 1 går först. Är vi i grupp 1? Okej, vi är i grupp 1. Let's go. Okej. Vänta. Ställ er, stå i kö i gruppen. Vänta. Det